1577, då dog Erik. Och det var ju, jag tyckte ju ännu, jag var ju fäst vid honom alltid. Men ändå så var det ju så för mig att i och med att han dog så blev jag fri. Då blev jag helt fri. Då bestämde sig Johan för att ta hand om min äldsta dotter Sigrid. Så hon fick åka till Sverige, till Tre Kronor, och blev upptagen i det slottet helt och fullt. För hon var ju ingen tronarvinge, men jag fick inte komma till slottet, utan för att jag skulle hålla mig borta så gav han åt mig Liuksiala gård som är nära Tammerfors. Och det var en fin gård, och dessutom så fick jag då, var det, vänta nu, 28 skattehemman, så jag hade det jättebra där. Jag mådde utmärkt, och där är jag ju ännu, och det där, så brukar jag komma hit till Sundby och träffa Sigrid nu och då, och här är jättetrevligt att få uppleva en tid med henne mellan verserna, och så åker jag tillbaka till Liuksiala.